Tror du att den här lågkonjunkturen som vi är inne i och finanskrisen, kan det tänkas påverka valdeltagandet och i så fall vilken riktning? Har du några tankar om det? Det är väldigt svårt att bedöma. Oppositionen kommer ju använda det som ett mobilisering, att nu är det verkligen dags att protestera mot alliansregeringen. Titta här som det ser ut och titta vad de gör eller vad de inte gör. Utan nu är det dags att protestera och arbeta för ett rättvisare Sverige, och här är vi socialdemokrater. Nu har jag låtit för kampanjarbeta för dem. Men det var ungefär så som Mona Sahlin sa häromdagen. Att EU-valet var liksom en chans att protestera mot alliansregeringens orättvisa politik. Och de har ju satt Marita Ulvskog på första plats. Hon är ju inte känd för att ha de mest brinnande europeiska visionerna, men det kanske föds under valkampanjen, jag vet. Så att jag tror att det kommer in en hel del inrikespolitik och att det kan vara en mobiliserande faktor. Och omvänt så vill vi gärna säga att nu är det faktiskt första gången vi har en möjlighet att betygsätta oss. Använd den möjligheten. Sen är det förhoppningen att ändå överlag ska handla om europeiska visioner. Vilka människor ska vi ha i ett